Lisa Dahlgren heter jag. Kommer från organisationen Maskrosbarn. Hörs jag bra? Jag hör inte mig själv nu. Bara lite snabbt, bara så att ni vet varför jag står här och tycker till om hur man ska prata med barn. Vi är en barnrättsorganisation för ungdomar 13-19 år som har föräldrar som har något form av missbruk eller som mår psykiskt dåligt. Och då jobbar vi sedan 11 år tillbaka med direktstödverksamhet och sen så påverkansarbete. Och eftersom vi träffar så himla många ungdomar varje år i våra olika stödprojekt, så är ett av våra viktigaste jobb och uppdrag att så här, gå ut och föra fram deras tankar och åsikter till myndigheter och beslutsfattare och försöka påverka så att målgruppen får det bättre på olika sätt. Och vi har massa olika stödverksamheter som vi har utvecklat, och allt som vi har utvecklat har vi utvecklat i samarbete med de här barnen och ungdomarna, för vi kan ju inte stå och bestämma vad de behöver, utan det är det de säger till oss. Så att allt som vi gör och allt som jag kommer säga idag kommer direkt ifrån dem. Vi står aldrig och hittar på själva vad vi tycker och tänker, utan jag går har deras uppdrag i ryggen. Så, med det sagt, så skulle jag vilja börja visa den här bilden. Delaktighetstrappan. Om man googlar på den så får man fram den. Är det någon som känner igen den? Det brukar alltid vara några stycken. Jag brukar vara ute och prata väldigt mycket med kommuner och socialtjänster just om delaktighet och medskapande. Det är ju många som är inne på det nu för tiden, att jobba med det, vilket är ju helt fantastiskt. Och att ni så många här är också helt fantastiskt, och att ni får möjlighet att göra på det här sättet. När jag är ute och pratar om delaktighet så brukar jag dela upp den här bilden så att man bara ser en rad i taget. Så tar jag fram en och en, och sen så får folk ställa sig upp om de håller med om de här påståendena. Som den första, så här, är du beredd att lyssna på barn? Och då brukar alla så här, ställa sig upp helt okritiskt. Alla ställer sig upp på en gång. Det brukar gå snabbt. Samma sak på frågan två. Är du beredd att stödja barnet, uttrycka sina åsikter och synpunkter? Det brukar också alla ställa sig upp. Ni ser stjärnan näst högst upp där i mitten. Det är dit man måste komma. Det är så långt man måste kunna säga ja för att man ska uppfylla kriterierna enligt FNs barnkonvention. Det är ganska högt upp i den här trappan, och det är ganska många steg som föregår innan man kan så här bocka av att ja, men vi uppfyller kraven enligt barnkonventionen. Och det är inte alla som brukar ställa sig upp när jag kommer upp till den nivån, utan då brukar det bli ganska mycket mummel och tveksamheter och frågetecken. Och vi brukar prata om den som att öppningarna är vad jag är villig att göra, vad jag tycker och vad jag vill och vad jag liksom vill göra. Möjligheten är, har jag de förutsättningarna i min organisation? Har jag tiden? Har jag de ramarna som jag behöver för att kunna göra det som jag vill? Och det sista, har vi skyldigheter? Finns det policydokument som säger att vi ska jobba på det här sättet? Har beslut fattats högre upp i beslutsleden för att vi ska göra de här sakerna? Så den brukar vara... Men den är ganska... Bra, tycker jag, för att illustrera hur mycket vi faktiskt behöver göra innan vi kan överhuvudtaget så att säga att vi faktiskt på riktigt jobbar med delaktighet. Och jag tänkte nu komma med lite så här, konkreta tips på hur vi tänker att så här, men hur ska ni då hitta de här, om det är barn ni ska fokusera på, hur ska ni hitta dem helt enkelt? För det är ju... Det är där man måste börja när ni nu ska gå ut och researcha kring ert problem. Och då behöver man ju såklart fundera på vilka är min målgrupp, vilka är det jag söker och var finns de här personerna? För de kommer ju inte komma till er, ni måste komma till dem. Så då måste ni fundera på vart finns de här personerna? Om det är en... Vi gjorde till exempel en utvärdering som vi skapade som skulle rikta sig till just ungdomar inom utredning på socialtjänsten. Ja, men då är det en begränsad grupp. Då är det de vi måste söka upp. Vart finns de någonstans? Eller är de på fritidsgården? Är det där de finns, de som vi söker? Så det måste man ju såklart börja
fundera på. Och sen så röra sig ut på deras arenor. Är de på fritidsgården? Är de på internet om ni söker? Vart är de någonstans? För som sagt, de kommer inte dimpa ner hos er, utan ni måste ta er dit där ni tror att de befinner sig. Sen så tror vi också att det är superviktigt att så här, alliera sig med människor. Hitta ambassadörer. Hitta folk som de här ungdomarna, barnen, litar på. För att det är så här krasst, ni kommer från kommuner, från socialtjänster. De har fördomar om er. Det berättar alla ungdomar som vi träffar, tyvärr. Man har tankar om människor som jobbar på socialtjänster och på kommuner. Och man kan behöva lite draghjälp för att någon som så här, intygar att ni är schyssta och att det ni gör är bra, hur mycket man än kan tycka att man inte skulle vilja ha det, så är det en bra grej att bli kompis med de som ungdomarna är kompis med och de ungdomarna lyssnar på, för det kommer ni ha jättemycket hjälp av. Vi får ofta frågor av människor som på olika sätt vill ha tag i ungdomar och ber till exempel oss om hjälp för det, för att ungdomar tycker om oss. Vi är inte så hotande. Vi har ett stort nätverk. Så fundera på vilka som kommer i nära kontakt med den målgruppen som ni söker och blanda in dem. Ta hjälp av dem så mycket ni bara kan. Tränare, det kan ju vara vem som helst. Så fundera kring det. Och sen så här, tänka nytt. En annons i lokaltidningen, jag tror inte så många ungdomar kikar på den till exempel. Eller vad det nu, hur man nu brukar så här, annonsera om det här händer i kommunen, det här gör vi. Är du intresserad på att vara med på det här? Har man en Facebook-sida, man kan med ganska små medel, små pengar, betala annonser på Facebook som sprids till just den målgruppen man vill rikta in sig på så att de ska se. Andra sociala medier, att fundera på att göra saker på ett sätt som vi kanske inte brukar göra för att få tag på de här människorna som vi behöver i de här projekten. Gå ut och prata i skolklasserna till exempel. Det är också en sån här bra grej. Och sen så är det ju så här, de behöver veta vad de får ut av att vara med. De måste veta att de kommer tjäna på det här. Och då handlar inte det om pengar, det är inte sånt jag pratar om, utan andra värden. Att veta vad kommer hända med det här? Vilka känslor kan det väcka i mig? Vi brukar prata jättemycket med våra ungdomar om att det du har varit med på, du sitter på en otrolig skatt av erfarenhet. Och om du kan dela med dig av det till oss så att vi tillsammans kan utveckla någonting nytt så att andra kan få ta del av det här som du kanske saknade eller som du har massa idéer på hur det ska bli bättre. Det gör jättemycket mer om. Det gör att väldigt många hoppar på alla våra projekt som vi har för att de tycker att det är fantastiskt att få vara med och påverka och se någonting konkret i slutändan som kan hjälpa andra och som också ger ju en känsla i mig att så här, jag har gjort det här. Och sen också så här, på vilket sätt kommer du få återkoppling? Om du hoppar på det här tåget, exakt hur kommer det gå till och när vi kommer ut på liksom andra sidan, hur kommer du få reda på alla de här resultaten? Hur kommer vi ge det tillbaka till dig? Ja, och sen är det ju så det riktiga arbetet på något vis börjar och jag tycker att det är så himla viktigt att trycka på det här med delaktighet på riktigt för att det värsta som finns är ju när barn och ungdomar är med som kuttersmycken, någonting som ska se fint ut, att vi ska kunna skriva och säga att vi har jobbat med delaktighet men egentligen så har vi inte det utan de har bara varit med som en liten dekoration vid sidan av för de har egentligen inte gjort någon skillnad i det vi gör för vi kanske redan hade bestämt oss för vart vi ville hamna, vad målet var, vad svaret på frågan som vi ställde oss var från början. Och där så tänker jag att det är så himla viktigt att låta dem vara med från början. Att sätta en ram. Ni har ju redan kommit fram till, antar jag, så här, de problem eller de områdena som ni ska jobba med. Men inom ramen för det, kan de få vara med och tycka till på delfrågor i det här? Eller vad i det här som är viktigt? När vi
pratar till exempel om informationsmaterial till ungdomar, hur det ska se ut, om hur som den information som man lämnar till ungdomar, så kan ju man ju ha tagit in att så här, ja, ungdomar säger att de vill ha information. Okej, då stannar vi där. Men istället så skulle man ju behöva fråga så här, men hur ska den se ut? Vad ska den innehålla? För att vi kan ju såklart skapa informationsmaterial, men då är det ju fortfarande vi vuxna som har bestämt vad det informationsmaterialet ska innehålla. Så att där måste vi igen så här backa och låta dem bestämma, för att det vi tror, det är inte säkert att de tycker likadant som vi. Och får de inte vara med och känner att de är med på riktigt, så kommer de tappa energi och strunta i det. Då kommer de inte vara med hela vägen. Så är det. De måste känna att det är på riktigt. Och det ställer ju såklart jättehöga krav på oss att vara flexibla i det här. Om vi märker att deras deltagande leder oss i en annan riktning än vad vi hade en hypotes om vart vi skulle hamna, så behöver vi kunna följa i den strömmen. För annars har vi ju återigen gjort en vuxentolkning och bestämt oss för vart vi ska landa. Men om de som ju är experterna bestämmer att så här, nej, det är det här i det här som är viktigt, det är inte det här som ni vuxna säger, det här skiter vi, det är inte så viktigt, men det här däremot är viktigt. Ja, men då måste vi ha den tiden och den flexibiliteten att okej, ja, men då får vi lämna det spåret som vi tyckte var så himla viktigt. Det kanske inte är så viktigt vad det är för färg på stolarna, utan det är viktigt vad man bjuder på för fika istället. Alltså, då får vi bara, då måste vi kunna tänka om liksom, och följa i deras ström, följa med dem. Och sen så skulle jag bara så här, vilja avsluta med några extra ord på vägen. För att jag träffar också jättemånga vuxna som är lite rädda för att prata med barn av olika anledningar. Man känner sig osäker. Hur ska vi göra det här? Och det kanske inte alls stämmer överens med er. Men det är någonting som vi ofta får höra. Så här, men hur gör man? Och vi vill inte fråga någonting som kan göra mer illa. Eller vi vill inte skada dem. Vi vill inte trampa någon på tårna och så vidare. Och sen så, då brukar jag alltid säga, men ett, hur pratar du med dina egna barn? Det är inte så svårt att prata med barn. Det är inte värre än så. Och när vi är ute och pratar om det här med att prata med barn, då pratar ju vi med socialsekreterare som utreder deras hemsituationer. Det kan vara övergrepp och våld och massa sådana där saker. Och vi säger samma sak där. Hur pratar du med dina egna barn? Och barn, alla barn och ungdomar som vi träffar, helt, ja, verkligen alla, säger att de vill. Att de vill vara med. De vill alltid vara delaktiga i allting som rör dem på något sätt. Och det kommer aldrig skada dem, menar de. Utan om man frågar någonting som handlar om deras verklighet, så är det ju just deras verklighet. Det kommer inte som någon överraskning för dem. De lever i det här oavsett vad det är, dygnet runt, året om. Och att få prata om det och känna att man kan förändra, det är absolut inte skadligt, tvärtom. Utan det gör en otrolig skillnad. Och det vill de. De frågar oss ofta när vi pratar om liksom, vuxna och delaktighet så där, med dem. Så säger de ofta det. Att, så här, men varför frågar de inte oss bara? Varför frågar de inte bara? Det vore så himla enkelt. Det är liksom ingenting som är svårt. Utan det är ju bara fråga, så skulle vi säga. Men det är bara det att aldrig någon har frågat. Och så här, var inte oroliga för att ställa raka frågor. De är experter på sina situationer, och det är det som är så himla häftigt. Vi har börjat med haft många tankar. Vi skriver många rapporter, och där kommer det fram saker som att det här var ett stort problem för den här målgruppen, och då vill vi jobba vidare med det. Och sen så har vi någon tanke om att vi ska hamna där, men sen så visar det sig att det var något helt annat som kom ut på andra sidan, och det är det som är så himla roligt. Så att ni har ju en fantastisk tid framför er om ni bara så här, inte låser er för mycket och bara lyssnar på era deltagare, så kommer ni hamna på fantastiska ställen. Kanske där ni inte tror idag att ni kommer hamna, men ge det några månader, så kommer ni vara på ett helt annat ställe. Det är jag helt övertygad om. Och det kommer bli hur bra som helst. De har ju, det är ju ingen nyhet. De har ju så himla mycket bra idéer. Så det är fantastiskt att ni ska ta vara på dem.
Ja. Det var det. Jag höll mig till och med snabbare än min tid. Men det var det jag hade. Svaret till frågorna sen.